Jag gör min carbonara helt utan grädde, men den blir väldigt krämig ändå för att jag använder två sorters ost, nämligen parmesan och pecorino. Sedan har jag äggula och sen är det stärkelserika vattnet från pastan. Den blir fantastiskt god. Det är ganska mycket svartpeppar i en carbonara och det är viktigt att använda nymald svartpeppar. Lyft upp pastan när den är ordentligt al dente så får den gå färdigt i stekpannan tillsammans med det överblivna fettet från pancettan. Perfekt krämig carbonara. Lycka till!